Tjena mors allihopa och välkommen till ännu ny video och även det sista. Så här är det. Jag håller på att redigera med ett klipp i cirka 20 timmar, 24 timmar kanske totalt. Redigeringsprogrammet accepterar inte filerna. Jag har kollat igenom filformat, alltihopa, allt stämmer. Jag kollar drivrutiner för redigeringsprogrammet, allt stämmer. Jag har den nyaste versionen av allt. Men ändå så krånglar filerna med varandra. Jag vet inte om det är fel på minneskortet eller någonting. Men jag, tyvärr så är det inte första gången det här händer. Och jag orkar inte hålla på och bråka med skiten. Jag har omformaterat om hela datan flera tusen gånger. Men ändå så fungerar inte redigeringsprogrammet. Antingen är det något fel på datan eller så fel på mig. Jag har ingen ork för att hålla på och krångla med det här längre. Men det står att allt är godkänt och ska klara av det här möjligheten att redigera på. Men ändå så gör det inte det. Så ja, jag vet inte, jag lägger ner skiten. Är det någon duktig grabb där ute? Ja. Försök att hjälpa mig tillbaka, men det kommer inte gå. Jag skiter här. Jag fokuserar på min fotografering istället. Så det här blir det sista beslutet utav mig, att jag lägger ner med YouTube och redigering på det sättet. Alltså klippredigering. Jag redigerar bilder istället, det jag gillar mest utav och brinner mest för. YouTube var bara en sidogrej som jag hade bara för skojs skull och för lite, för jag hade lite smått intresse för det, men det har jag inte längre egentligen. Jag har aldrig haft det, men ja, det var bara en kul grej när jag prövat det. Nu är det färdigt med den fronten. Det kanske är att det kanske kommer upp fler klipp någon gång framöver, men inte nu på ett bra tag. Det är stopp där. Ha det bäst allihopa. Så hörs vi någon gång framöver. Men gör så här. Vill ni se mina grymma bilder, gå in på min Instagram. Pitafilm heter jag där. Gå in på min Facebook-sida. Pitafilm heter jag där. Där kommer ni kunna se mina uppdateringar och mina bilder istället. YouTube är en kapitel som jag har dragit över nu. Jag tänker inte bygga någon historia utav det här. Jag tänker bara avsluta med en skön klipp. Förklarade varför jag tänker avsluta. Har ni frågor, ställ dem jättegärna. Men vi hörs. Hi.